er för femkampen. Det finns anmälningsformulär både för femkampen och för styrketävlingarna i baren här. Så att om ni går dit och fyller i och anmäler er så kommer det bli riktigt kul tillsammans. Så du tänker att du kör här? Step och back. Tillbaks, exakt. Exakt, kör igen. Step. Exakt. Och kör igen. Här. Så lite mer. Tänk den här avståndet. Eftersom vi är så många så kommer det vara, det blir då tre semifinals hit. Vinnaren i varje semifinal möts sen i finalen. Vi har det här. Färdiga! Väldigt många människor som varit här och hjälpt till och sett till att vi har kunnat genomföra den här sommarfesten. Det är ju ett heldagsevenemang med allt ifrån träning på morgonen till femkamp och lekar och livemusik och folkmusik och allt möjligt. Så att det har varit många människor inblandade som har hjälpt till att göra det här möjligt, och det är helt fantastiskt. Man ser ju också här, jag menar, det kommer hundratals personer från hela Sverige och till och med några utländska gäster för att kunna vara en del av den här sommarfesten. Och det kan ju verka konstigt, men har man varit här så förstår man nog varför. För att det är en atmosfär och en stämning bland människorna som är här som du inte upplever någon annanstans. Du behöver inte vara orolig för att du ska bryta mot någon värdegrund eller att du ska råka säga ett ord som inte längre är acceptabelt. Tvärtom, här känner människor frihet, de har möjlighet att träffa likasinnade men också utmana varandras tankar. Det är något alldeles speciellt. Och, menar, ju längre kvällen går här nu så kommer vi se på allsång och kamratskap på ett sätt som är väldigt, väldigt svårt att hitta någon annanstans. Så att, helt fantastiskt och väldigt, väldigt glad att kunna vara en del av det här. Es leben die Freiheit, es leben das Recht und geht nur das Leben im blutigen Gefecht. Es leben die Freiheit, es leben das Recht. Es leben die Freiheit, es leben das Recht. Herzlichen Glückwunsch.